bara. Tycker du inte att det finns ett problem i att privata banker skapar pengar mot ränta? Förlåt, tungbackar. Nej, men det är en diskussion så. Alltså, det är en diskussion som finns som man absolut kan ha. Men jag tror det är inte det som är problemet som vi ser på i världsekonomin nu. Att länder som Sverige som ändå liksom haft ordning och reda i de offentliga finanserna, vi klarar oss bra. Men om man inte har ordning och reda, då skapar man stora problem. Däremot har vi hög arbetslöshet. Nej, men den privata skuldsättningen i Sverige är högst i världen. Ja, den privata skuldsättningen. Den totala är ju högre visserligen i Japan. Då ligger vi på andra plats. Ja. Men om pengar skapas i skuld, ni skapar ett belopp som är lika stort som skulden. Men skulden växer över tid. Återbetalningsskyldigheten växer. Då skapar ju ett ovillkorligt finansiellt underskott. Om vi tittar på den svenska belåningen, så finns det en del av den ökade belåningen beror på att det är färre som bor i hyresrätt och fler som bor i bostadsrätt. Jo, man gör det för att man vill det. Det är ju någonting, nu pratar vi om använder pengarna till. Ja, precis, men vad pengar är ju betydligt viktigare, för det är det som orsakar kriser. Alltså just om det, om man tittar på vad som är orsaken till att det är en ganska hög svensk belåning, alltså hushållen högt skuldsatta, så det finns ju en förklaring i just att det är fler som äger sina bostäder. Och det kan vara problematiskt om människor hellre vill hyra men tvingas äga för att det inte finns hyresrätter. Men om man vill äga, ja, då är det inte så problematiskt. Sen är det ju att räntorna är väldigt låga som gör också att skuldsättningen ökar. Men sen finns det ju en del som är helt oförklarat och som ju kan... Det är inte oförklarat. Utan om man det säger ändå Mervyn King, för chefen för Bank of England, att systemet går i baklänges upp och ner. Alltså Riksbanken är revisionsroll. Att först så skapas pengarna utav storbankerna. Nu har ju vi, du vet, Swedbank, Handelsbanken, Nordea och SEB. Och sen vid varje kvartal så avstämmer ju Riksbanken att tillräckligt, alltså inflationsmål och tillväxtmål möter varandra. För att den ackumulerade räntekostnaden ska växa. Alltså räntan växer över tid. Då ser man ju till... Och som Riksbanken nu sänkte räntan för att tillräckligt många människor ska belåna sig. För att den här räntekostnaden måste ju betalas. Man måste ju nyskapa pengar för att kunna föra in det till de här skulderna. Återbetalningsskyldigheten har ju vuxit. Det vill säga, man har 1 miljon kronor att betala tillbaka det. Och fortfarande så finns, om vi säger att det tar 20 år att betala tillbaka en skuld. Eller vad säger man, om man har 20% ränta. Ja, så på 5 år, då skulle ju återbetalningsskyldigheten vara 2 miljoner kronor. Och då är 1 miljon kronor i system. Ja, då har du ju ett... Och du kan ju inte... Då blir du ju insolvent. Och du kan ju inte bli av med den här skulden genom att skapa fler pengar på samma sätt skuld. Du kan ju inte ta dig ifrån en insolvent situation genom att skuldsätta ytterligare. Men alltså du pekar på att det finns ju ett problem som verkligen finns. Jag menar, Riksbanken ser ju problem med hushållens skuldsättning, samtidigt som man har problem med att få upp inflationen. Då sänker man räntan ytterligare och då riskerar hushållens skuldsättning att öka. Därför är det viktigt att vi från politikens sida försöker till att det här låga ränteläget också blir liksom reala investeringar i ekonomin. Att det inte bara blir uppblåsta huspriser, utan det faktiskt byggs fler bostäder. Att det inte bara blir aktiebörsen som ökar, utan det också kan bli mer privata investeringar. Nu måste jag tyvärr ställa en sista kort fråga. Vad tycker du om... Det kom för någon månad sedan, så kom det en av regeringen på Island beställd rapport som kom fram till att man föreslår att de privata bankerna inte längre bör ges rätt att skapa pengar. Har du tittat på det? Nej, jag har inte tittat på det. Kände du till det? Nej, jag har inte känt till den. Tycker du att det är en debatt som kan vara värd att föras i Sverige? Ja, det är en debatt som jag faktiskt brukar föra. Ni gör det? Nej, jag brukar i Almedalen varje år. För jag brukar nämligen alltid träffa någon i varje år. Men hur ser det ut? Hur ser det ut bland politiker då? Ja, okej. Hur ser det ut bland politiker? Pratar ni om det? Nej, det är ingen stor diskussion som förs om. Till exempel om jag, när jag är i riksdagen. Så jag har fått väldigt mycket interpellationer i riksdagen i år. Men det är ingen som har frågat kring just det. Tack så mycket. Bra, tack så mycket. Masken är väldigt bra, men det är ju ett problem som inte försvinner utan vidare. Utan det måste man ta hand om. Tack så mycket.